Vi kastar oss över något annat nu. Jag är väldigt nyfiken på Nabil. Folk alltid undrar på våren med din pollen. Att du bara förklarar för folk så de förstår hur illa egentligen det är, hur mycket det sätter sig på dig och hur mycket det påverkar din prestation och kropp under den här delen på våren. Grejen var, jag har alltid haft en tablett jag äter sen 2 år tillbaks. Jag tror alla kan köpa den i apoteket. Den har räckt. Den har räckt varje år. Även förra året jag hade lite problem, men det var inte så farligt. Det är mer så här att täppt i näsan, röda ögon. Men när det är match, du springer bort det liksom. Sen i år, alltså nu i efterhand vet jag ju att det är den jobbigaste pollen hittills i svensk historia. 20 år, de har aldrig haft så här kraftig björk och hit och dit. Så jag vet ju inte det här. Jag började, det var mot Göteborg, matchen. Vi har tyst minut, kommer inte ihåg varför. Och helt plötsligt, jag svettas. Alltså svettas. Alltså jag står still i ett tyst minut. Matchen börjar, sen det brinner i kroppen. Tysta minuten för över för Djurgårdssupporten som igår. Exakt. Jag svettas, det brinner i kroppen. Jag tar av mig undertröjan. Jag har alltid haft undertröja hela mitt liv. Den här gången, det var för varmt. Svettas, sen jag sa det är något fel. Jag sa klart och tydligt, det är något fel. Fortsätter spela. Varje match, det är fel. Jag får inte ut. När jag springer, det känns som du får ut max av dina muskler. Alltså, du är helt slut och varm. Alltså, du har träningsverk och mjölksyra. Inget funkar alltså, fysiskt. Sen i huvudet såklart, alltså, du kan fortfarande ta emot och så. Sen efter, jag vet inte, 6 omgångar eller vad det var. Då fick jag träffa en specialist. Och då fick jag starka tabletter och jag fick veta att om luftrören är så här tjock så var den täppt 50%. Så att jag andades i en sån här liten grej. Och då kommer det inte in tillräckligt med syre och då blir musklerna varma och hjärnan funkar inte helt som det ska. Så jag har jobbat med den här processen nu med de här medicinerna. Jag har 4 mediciner, någon som man andas in. Och nu igår jag var på återbesök och det har blivit mycket bättre. Det finns lite kvar att hämta, men det är en lång process. Det är redan efter en månad, det kan inte bli perfekt direkt. Så det är väl det.